nästan start. 30 sekunder passerar de på plattan. Får vi se här då om Fågelbergen får till en hitseger till. 19 pinnar har han. Så har han en 7 här. Då är han mer bra inför sista omgången. Går iväg golvbonden bra där uppe i ledningen då. Men orkar han hålla i år och det gör han Rasmus Fågelberg. Jag vet inte om ni gör det.